Hej, jag heter Mikael S. Andersson och är trädgårdsanläggarmästare. Jag bedriver också firman Körns trädgårdar. Jag har jobbat med trädgårdar i över 40 år och 38 år har jag haft min firma. Jag ska försöka få dina fingrar gröna eller kanske grönare och nu redan är bra. Idag ska jag göra något lite annorlunda. Det är flera som har undrat lite sen vi la ut den senaste tagfilmen, Trädgårdsamatörerna i Göteborg, film. Hur man kommer in och har ett eget konto, om det kostar pengar eller någonting. Det kostar ingenting att vara med på YouTube och ha ett eget konto där. Inte ens om man har ett egen kanal. Utan allting är reklamfinansierat. Det är de där små reklamsnuttarna du ser som ser till så att det här fungerar. Man kan även skaffa sig ett premiumkonto som kostar någon hundralapp i månaden, men då slipper man all reklam. Men så länge du tittar på reklam så är allting gratis. När du sen har tittat på en film så vill den som har gjort filmen gärna att du prenumererar och gillar. Det gör att den personen som har gjort filmen kommer lite högre upp i rankingen på YouTube och det gör den personen glad. Så gör gärna det. Gilla och prenumerera så gör du flera människor glada och det kostar ingenting. Nu ska vi hjälpas åt här att skaffa ett konto om du inte redan har det. Du börjar med att logga in och skriva www.youtube.com högst upp som du ser här. När du har gjort det så vill den att du ska logga in. Och då trycker du på den knappen men du har ju ingen inloggning. Och då går du lite längre ner och då står det skapa konto där till vänster på nästa. Och trycker på det. När du har gjort det så trycker du på skapa konto då. Och efter det så fyller du i. Om det är till dig eller inte. Och fyller i ditt förnamn och efternamn och din e-postadress. Och så fyller du i ett lösenord också. Och när du har gjort det så får du en bekräftelse på din mail. Och då får du en kod som du ska fylla i där. Så gör du det. Efter det så ska du fylla i ditt telefonnummer och lite andra grejer som du ser där, man eller kvinna och allting sånt där. Och när du har gjort det så får du även en liten bekräftelse på detta och där ska du fylla i att jag godkänner Googles användarvillkor och jag godkänner att mina uppgifter och sånt behandlas i enlighet med beskrivningen ovan och säkerhetspolicyn. Du får gärna läsa igenom allting men vill du ha något konto så får du bara och fylla i. Det är inte mycket annat att göra. När allt är klart så ska du bara bekräfta. Trycka i den lappen. Sen öppnar du YouTube. Och då kommer du till en sida och då står det att du ska välja Chrome eller Google, men det har du säkert, så bara tryck vid sidan om så fungerar det. När du väl är inne så kan du skriva in högst upp på rutan där det står sök, så kan du skriva Your Garden Expert som är mig där och ser en liten bild på mig där och lite längre ner finns lite filmer och sånt som jag har gjort. Du får även gärna trycka i prenumerera på mig för då får du automatiskt det som vi lägger ut på tag just för tillfället. Och det kommer flera filmer, en i varje månad här nu ett tag framöver. Plus lite annat som jag själv lägger ut. Sen är du inne och kan fortsätta. Finns väldigt mycket här ute att titta på. Du har The Great Gardens of Cornwall till exempel.
Det finns flera svenska sidor. Det finns tusentals timmar att titta på. Men ett av de bästa jag tycker, det är ju faktiskt Gardens World. Och den kommer varje vecka. Jag tror det är på lördag eller söndag. Runt en timma och titta på. Jättebra program. Ja, det var allt för mig idag. Hoppas du kommer lite längre i att skapa ett konto, och hoppas du får en trevlig tittarstund på alla trädgårdsfilmer sen. Ha det bra! Hej då!